Nej, vi är inte nöjda. Absolut inte. Och vi kommer att överklaga. Och du tror att utfallet kan bli annorlunda i hovrätten? Annars skulle vi inte överklaga. Nu har vi ju ett rättssystem som fungerar och det är jag väldigt glad för idag. Väldigt tråkigt. Det är väldigt vanligt att det finns kvinnor som ljuger om att de har råkat ut för saker som inte alls har hänt. Förstår du hur många unga tjejer i din situation som du skulle kunna hjälpa? Vi kan aldrig skipa någon jävla rättvisa. Inte för oss. Även om ni sitter dit, Colin Lindy, så har han förstört den här tjejen helt och hållet. Vad får han för straff? Han får sitta ett år. Ni vet inte ens hur världen ser ut. Ni bara lever i någon jävla bubbla. Jag vet jävligt väl hur världen där ute ser ut. Jävla skit. Vad fint då! Vad fan har du gjort? Häromdagen var det någon som skrev hora med raklöder på min bil. Måste du ju polisanmäla? Ja, visst. Men då skulle jag inte göra annat än att polisanmäla. Men tredje skräver! Fattar du? Svensson mys i soffan. Klart. Ja. Säg god till. Jag klarar det inte en gång till. Jag kommer därifrån, du måste hjälpa mig. Det är tack vare alla modiga unga tjejer som vi kan föra kampen vidare. Det här är helt omöjligt att bryta upp. Är du inte klok? Så håller du till den här. Hon kommer döda mig. Fuck! Vill du kliva av ett tag? Nej, inte en chans.